vattnet. Kräk den nu. Kräk min kropp. Kräk hans kropp. Kräk hans kropp. Kräk Johnnys kropp också. Kräk min kropp. Kräk Johnnys kropp. Kräk min kropp. Kräk min kropp. Jag drömmer. Jo, mo. Alla som är homosexuella är coola. Alla som är fina är snälla. Nej, alla som är homosexuella är inte coola. Det finns inga bevis för det. Det finns några homosexuella som inte alls är coola. Det finns några som är jättekola. Det är helt oförutsägbart i den branschen. Alla vet att jag är heterosexuella. Så är alla tråkiga. Begrepp om vad beast per minute innebär och vad som händer när en artist går... Nu kittlas! Jag kittlas! Det är min tröja liksom. Det där är din tröja, det här är din tröja och det här är min tröja. Och det här har jag burit i åratal. Det här symboliserar ingenting. Kolla på den här, kolla ut och in. Ut och in. Det här är techno, det här dunka, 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 dunka. Hej, jag har ingen personlighet. Det här är en tröja som symboliserar att jag gillar läskeblask och jag ska dricka läskeblask snart. Du bara, kör bara vidare. Ja, det här symboliserar att jag gillar läskeblask, jag ska dricka ett läskeblask snart. Den här tar man upp över huvudet så här. Och sen lovar man Gud, skriv ihop händerna här, lova Gud. Jag tänker aldrig mer lyssna på techno, jag tänker bara dricka läskeblask och jag tänker jag lovar. Den bruna läskeblasken som bubblar mest är den godaste läskeblasken. Sen när du känner att du förlorar färgseendet och du inte förstår vad det är som händer här, då har jag ett råd till dig. Det är det här att du ska fundera på vad det är du lyssnar på, vad det är du torterar dina ögon med och vad vi har för överenskommelse som kompisar att vi kanske ska hålla koll. Man kan inte prata om musiktrangar från hela världen och sen komma till techno när det kommer till ringsignal. Kom igen, ta här tröjan. Kom igen, du ska till Hollywood. Du ska till Hollywood. Du ska till Hollywood. Ställa honom allihopa. Vi dödar Max. Hej.